Och det största hindret i dagsläget tror jag faktiskt är attityden gentemot personer som kommer hit. Nej, det kan inte Sverige som det ser ut idag. Vi kanske kan klara oss om vi bestämmer oss för att vi ska skala ner den inhemska produktionen av livsmedel. Men eftersom vi har 90 000 verksamheter i Sverige som sysslar med livsmedelsproduktion i det här avlånga landet. 4 000 av de här 90 000 företagen är medlemmar i SLA och är bundna av kollektivavtal. Och tittar man i alla våra delbranscher, jordbruk, skogsbruk och trädgårdsnäringar som då inkluderar växtodling och anläggning, så är våra företag beroende av att det kommer hit människor från andra länder och utför de här arbetsuppgifterna. Och skälet till det är att vi har svårt att rekrytera personer boende i Sverige av något outgrundligt skäl. Så är det. De skulle inte klaras utan det, så de är oerhört positivt inställda till det. Absolut, det går inte att producera annars. Och det gäller inte enbart frukt och grönt, utan det gäller även djurhållning. Tittar man på våra grisproducenter så är det väldigt vanligt att man har tagit personer, och då är det från tredje land ibland, från Ukraina till exempel, eller de baltiska staterna. Och tittar man också på skogsbruket och mycket växtodling och mjölkproduktion, så är det vanligt att man har från Baltikum och Polen. Polen är det absolut vanligaste landet att det kommer människor ifrån och arbetar. Och alla säger att de skulle inte klara sig utan det här. Ja, det tycker jag. Många som anlitar personer ifrån framförallt Europa då, säger ju det, att de här människorna är oerhört intresserade av att arbeta. De är otroligt intresserade, och många som kommer ifrån agrara miljöer har en enorm kunskap vad det gäller djur och vad det gäller olika metoder att odla. Och de är intresserade, de kanske inte, i en del av länderna har man kanske inte samma moderna utrustning och samma moderna typer av maskiner som vi har, men de lär sig ju. Har man ett intresse och vill arbeta, det säger flera av våra medlemsföretag vi har pratat med, att egentligen så kanske man inte behöver så enormt hög utbildning inför vissa arbetsuppgifter, utan det gäller om att man ska vilja ha arbetet, och det vill de här personerna som kommer hit. Yes, nu sätter du verkligen fingret på något som jag tycker är otroligt viktigt. Och Fairtrade kan inte vi använda, eftersom det gäller i utvecklingsländer. Men det vi har pratat om tillsammans med Kommunal bland annat också, det är att vi skulle vilja kommunicera schyssta villkor på något sätt ut till konsumenten. Därför det kostar. Vi har jättebra regler för djurskydd, vi har enormt regelsystem för hur man får använda pesticider, och man pratar om uthålligt brukande av jorden, och man ska återanvända vatten, och det gäller energi och alla sådana här saker, det ska ske på ett hållbart sätt. Men allt detta kostar pengar, och då känner jag att handeln, grossister och detaljhandeln, måste faktiskt betala för det här. Man tar betalt för svenskproducerat, men våra producenter får inte betalt, tycker jag, så som det är rättvist att de får. Och många gånger så ställer vi de här kraven på våra svenska producenter. Då vill jag att de som köper våra produkter ska ställa exakt samma krav om man väljer att köpa en tomat från Spanien istället för en tomat från Skåne. Under vilka förhållanden har man producerat den här tomaten i Spanien? Hur har det gått till med de här anställda som plockar tomaterna där nere? Och enligt mitt sätt att se det så sker inte kontrollen på samma sätt som det sker. Det är enklare ju närmare det är. Så vi har definitivt diskuterat tillsammans med Kommunal och även tillsammans med LRF och framförallt LRF Trädgård att vi ska se över den här IP-sigill. För där kan man lägga in certifieringen, och vi står i begrepp nu att verkligen sätta igång med den typen av kampanj tillsammans med LRF också, för att visa att både bransch, arbetsgivare och den fackliga organisationen är helt överens om att vi måste visa på att det har producerats under schyssta villkor. Jag anser att
många människor i Sverige, vi är ju ganska upplysta, vi har väldigt mycket åsikter om tingens ordning. Det ska vara rättvist, vi ska inte stoppa i oss gifter och så vidare. Och för att konsumenten då ska kunna rösta med fötterna vad det gäller att köpa en produkt, då måste producenten, detaljisten och grossisten ta reda på vad som gäller och skriva att det här är en produkt som är tillverkad och producerad av råvara som finns i Sverige, som då har följt de svenska kollektivavtalen och de svenska regelsystemen. För då kan alltså en konsument välja, ja, jag vill faktiskt gynna de här personerna och företagen som producerar på ett hållbart sätt, för det är faktiskt hållbart i längden. Och strunta i att köpa den här billigare produkten som kanske inte är producerad under de här förhållandena. Mycket av det som vi tror är så jättesvenskt är egentligen människor som har kommit hit från ett annat land som har hjälpt oss med. Jag tänker bara på Bostongurka som var en tjeckisk jude som kom hit och kom på att man kunde använda snuttarna på saltgurkan och göra Bostongurka. Och vem har inte köpt korv och vill ha Bostongurka på den? Så det finns många andra exempel. Utan den finska befolkningen som kom hit och lärde oss att svedjebränna, så skulle vi kanske inte haft ett vettigt skogsbruk och ett bra lantbruk idag. Så det har de lärt oss. Och det är det här man måste se. Att det är inte så att invandring och människor från andra kulturer förstör, utan tvärtom så hjälper de till att öppna sinnen och bygga upp. En innovation. Oj. En språk- och kulturöversättare som lär oss att tolka andra människors språk och som lär oss snabbt som ögat att förstå olika beteenden, hur andra människor och andra kulturer fungerar. Det skulle jag önska mig.